jag kan ibland bli lite paranoid när saker och ting går väldigt bra. För att då kan jag på sätt och vis känna ibland att liksom, om det finns någon form av regelbok som liksom protokollför värdet så kanske jag har överskridit nu kompensationen som jag fick då. Och det fortsätter ju gå bra. Och då känns det som ibland att shit, fan, nu kanske det kommer något annat här nu snart. I can feel the thunder that's breaking in your heart. I can see through the stars inside you. I can feel the thunder that's breaking in your heart. Förutom det uppenbara, musiken, så gissar jag att mystiken kring bandet Ghost i allmänhet och den karismatiska frontfiguren Pappa Emeritus i synnerhet varit del i deras fantastiska framgångar. För de är, hur man än vrider och vänder på det, ett av världens största rockband. Ett tecken på det är att de har vunnit en Grammy Award, vilket bara en handfull andra svenskar har. Ett annat att de säljer ut arenor över vad som slarvigt skulle kunna kallas hela världen. Ett tredje att de har 1,3 miljoner fans på Facebook. Bandet har alltid framträtt i masker som dessutom bytt skepnad. Pappa Emeritus 1 var frontfigur på första skivan, Pappa Emeritus 2 på andra och så vidare. Det har spekulerats i vem som leder bandet på Flashback och andra forum, men aldrig bekräftats officiellt. Tills i våras när Tobias Forges identitet röjdes i samband med en rättstvist med gamla bandmedlemmar. Och numera är en enda medlemmen i bandet, vilket han på sätt och vis alltid varit. Och det där med den röjda identiteten är ju på gott och ont. Ont lite för Forge som helt plötsligt är lite offentlig. Gott, för då kunde han till exempel gästa Värvet och därmed är det dags att säga välkommen till det 309:e avsnittet av den här podden som produceras av Clara Wallin, ackompanjeras av Acast och gäst är alltså Tobias Forge, låtskrivare, musiker och frontman i Ghost. Håll till godo. Hur mår du? Jag mår bra. Jag mår bra faktiskt. Jag har men. Nej, just nu är det nog inga men. Jag befinner mig i någonting så ovanligt som någon form av halvsemester. Vilket är för mig ganska ovanligt. Mm. Och jag får vara hemma och vara med min familj. Och min fru och mina barn. Och det känns kul och roligt och inspirerande. Och jag är i en sån där fas där man liksom till och med längtar hem och det ska bli kul och mysa ikväll. Och sådär. Och det är en ganska skön känsla för det blir så i och med att jag inte alltid är så hemma vid så är det ju, kan det gå långt mellan de varven. Mm. Det är väldigt säsongande för mig. Liksom. Du, jag tänker att vi ska vara transparenta med det faktum att det här är vår andra intervju. Mm. Men jag tänker bara att vi kort bara kanske kan berätta varför vi gör om den. Mm. Kan du göra det? Förra gången vi gjorde den i höstas eller vintras var det november, va? Ja, någonting sånt. Mm. Så delvis så var jag ju väldigt, väldigt upptagen med att spela in skivan. Och nu valde vi ju att spela in i Stockholm för att jag skulle vara nära familj och liksom upprätthålla en vardag liksom, samtidigt som jag spelade in. Och sen så har man ju massa sociala engagemang och sen är det en massa möten och massa telefonsamtal och liksom allting. Så det var en väldigt stressig punkt när vi träffades. Mm. Jag kommer ihåg att vi hade någon möte precis efteråt som liksom skulle ske i princip i sekunden du och jag slutade prata så skulle jag liksom gå in rätt i nästa möte och sådär. Mm. Ja, jag drog över lite tror jag också. Mm. Ja, men vilket gjorde att man liksom inte riktigt var vaken och det känns lite konstigt och speciellt i och med ditt koncept på det sättet du intervjuar och på det sättet man har ett lite mer intimt samtal om liksom saker i största allmänhet så frångår man ju då lite av de här ganska standardiserade sättet man kan egentligen hantera en vanlig intervjusituation. Mm. Och det tror jag att om man har ett flow så tror jag att det känns jättebra. Och har man inte det flowet då tror jag att man kan känna sig ganska oskön med upplägget faktiskt. Mm. Ja. Speciellt efteråt när man känner sig, vad fan sa jag egentligen? Mm. Det känns lite som att man har dragit ett par groggar och stått och pratat med någon på krogen och sen så vet man inte riktigt, vad fan var det vi sa egentligen? Fredrik Wikingsson har ju sagt att han var tvungen att
gå hem och duscha efteråt. För att han kände sig så skamsen över att ha varit så självupptagen. Ja, okej. Och det är väl kanske lite speciellt i det förhållandet. Och jag kände också av din stress. Och jag tror att jag också var lite stressad över att men du vet, man känner sig aldrig tillräckligt förberedd och så här. Och så var det vi var tvungna att möblera om i er anrika studio där för att vi skulle kunna sitta ner ordentligt. Och så var det en sträng, din producent, liksom, jag kände han ville ha dig. Ja, han var inte bekväm med att det skulle ske heller, vilket gjorde att det också blev lite så här uppförs direkt. Jag fattar. Så att, jag är väldigt glad att vi kunde göra om det, för det är väldigt trevligt att prata med dig. Ja, men tack, detsamma. Du, jag tänker att vissa av mina lyssnare kanske inte vet vem du är. Och det visste ju ingen fram till ganska nyligen. Men vem är du? Jag är... Själv så brukar jag ju bara tänka att jag är musiker och låtskrivare och artist, estradör och sådär. Men mer specifikt så sysslar jag ju med bandet eller föreställningen Ghost. Och det är jag som har på mina axlar att föra det vidare och framåt och nytt och fräscht och kul och fungerande och alla ska vara glada och sådär. Så det är väl lite mitt jobb. Ja. Jag ser mig inte bara som artist nämligen. Det är det som är liksom lite förvirrande. Och jag menar till syvende och sist, om någon skulle fråga vad sysslar du med egentligen? Så det jag egentligen gör, det är ju att jag leder någon form av Tupperware-party som åker omkring och säljer tröjor. Det är ju det vi gör. Men till syvende och sist. Det låter så cyniskt bara. Ja, och jag är ju inte så cynisk. Så jag tycker ju inte det. Men egentligen om man ska liksom... Man åker omkring och försöker få människor på så pass glatt humör som möjligt. Så många kvällar som möjligt i rad. Hur brukar det gå? Det går ganska bra tycker jag. Nej, men det går ju jättebra. Det är ju fan. Jag kan ju göra det på heltid och inte behöva göra någonting annat. Och det var ju allting jag drömde om en gång i tiden. Liksom. När man inte tjänade en spänn på att göra musik, så var det ju egentligen första anhalten när lyckan var gjord, var ju den dagen man egentligen bara kunde säga till Arbetsförmedlingen att jag behöver inte era tjänster längre. Ni kan skriva ut mig. Men som sagt, jag gör ju väldigt mycket mer. Alltså de här 2 timmar på scenen, det är ju bara en del av jobbet. Det är så mycket annat liksom. Det är roligt att du säger att det är ett band och en föreställning. Men det är så du ser det. Ja, jag tycker ju att Ghost har ju alltid i min värld varit lite mer teatraliskt tänk. Inte bara i hur folk ska uppfatta det, utan liksom att jag uppfattar det lite mer som en uppsättning av någonting. Där jag är både så att säga initiativtagare och regissör. Men jag råkar också spela en roll. Men det hade inte behövt vara på det sättet. Nu blev det så. Och från början så var det ju tänkt att jag bara skulle spela gitarr. Det var ju liksom min grej. Du ville inte sjunga? Nej, inte alls. Jag ville sjunga backup, alltså bara lägga stämmor och sånt. För det tycker jag är jättekul. Men jag ville bara spela gitarr. För jag hade varit frontfigur i liksom tidigare band och sådär. Jag tyckte inte alls att det var någon... Jag tyckte inte att jag var bra på det. Och jag tyckte inte att jag ville ha en mer tillbakalutad roll. Där jag inte behövde bry mig om jag skulle vara sjuk eller sådär. Utan bara... jag har alltid velat bara vara gitarrist. Men vi hittade aldrig någon sångare, så att jag fick trada bort Guran. I alla fall live då. Sjunga istället. Och hur beskriver du Ghost om du hamnar på ett kalas och någon inte känner till bandet? Ja, alltså, då försöker jag nog också hålla mig lite mer åt att det är en teatralisk rockshow. När du pratar om det så här, då är det lite grann som att det är live-uppträdandet som är center i din verksamhet. Inte skivorna det? Ja, för mig är det nästan två olika saker. Att jag älskar ju skivor givetvis, och jag tycker att det är jättekul att göra dem, och jag tycker det är jättekul att lyssna på dem. Inte min egna, men liksom idén av att göra skivor. Men i många, många år åtminstone, när liksom Ghost som framträdande, när det blev lite mer utkristalliserat hur det var och vad vi gjorde, och speciellt när man hade gjort flera skivor, när man liksom, när en autonom skiva som ska ha ett början och ett slut, när det mixas upp med andra skivor, då är det liksom viktigt att man tänker på ett större dramaturgiskt förlopp, där nya låtar jag skriver till en ny skiva inte bara ska passa in i den här skivan, utan det ska också passa in
i det redan existerande formatet på något sätt och utveckla det framåt. Det måste ju bli svårare och svårare då. Ja, Rimligen. Exponentiellt. absolut. Och det är därför man nog helt realistiskt kommer att göra det man gör det intensivt under ett tag och sen så kommer man nog inte orka göra det ett tag sen. Okej. Mm. Nu är jag inte där än. Jag har precis gjort en ny skiva och jag har redan börjat få ett ganska bra begrepp om vad nästa skiva ska innehålla och när det ska ske och sådär. Men det är klart att det kommer finnas ett naturligt stopp. Så nu handlar det ju mest om att bara bygga upp en väldigt, väldigt stark show. För att och det var väl hit jag skulle komma då, att även om jag tycker om skivor väldigt mycket och en del av drömmen att vara med i ett rockband och sådär går ju ut på att spela in och att man är i studion och mixerbord och allt det där häftiga. Men det är ju i framförandet, det är ju på konsert som det på något sätt blir äkta. Det är där drömmen och verkligheten på något sätt möts i någon form av koitus som är sådär efter det, och den är ju så svår att ta på. Det finns ju någonting magiskt med det där som jag kan inte alls förklara varför, men så fort jag kommer in på ett spelställe och man ser liksom alla sladdar och lådor och folk som svär och lampor och det luktar rökmaskin och så är det någonting väldigt, väldigt ungt i mig som bara tindrar. Alltså. Jag tycker det är det bästa jag vet. Då är jag hemma liksom. Om vi bara ska sätta dig lite grann, för att jag förstår ju att de som älskar Ghost och som är gamla fans, de har väl vid det här laget hyfsad koll på dig, men du är från Linköping och så är du född 1981. Hur var din uppväxt? Den var ju egentligen, jag menar fan, den var ju bra. Det var en bra uppväxt. Den var lite hattig, men... Du skils med så unga. Ja. Kommer du ihåg att de var ihop? Nej, jag har ett enda minne av det och jag vet inte om det är ett äkta minne eller om det är jag som har hittat på faktiskt. För det var så länge sedan de skildes, eller de skildes åt, de var aldrig gifta utan de skildes åt när jag var så gott som nyfödd. Liksom. Okay. Det var redan ett nytt förhållande inlett och det var ganska rörigt sådär. Så att, känner jag igen. Ja, men det är inte så vanligt heller. Så att, och det är därför att hade du frågat mig när jag var 9 år så hade mitt svar varit att det var jätterörigt. Liksom. Men idag så vet jag ju att det är inte så farligt. Liksom. Det blev folk av det ändå? Ja, visst. Jag tycker att det var ganska lärorikt också. Så att med tanke på hur det gick så var det väl en massa bra grejer som kom ut av det där. Och så. Men ibland har man väl precis som alla andra haft det lite svårt att förstå vad man har varit med om eller varför det är på det här sättet och sådär. Och så tittar man på andra som inte har det så och blir avundsjuk på det liksom. Och farsan bodde några mil bort som jag förstått det mot Norrköping till eller? Ja. Det är inte så långt emellan eller? Det är inte så långt idag tycker man inte det. Men när jag var 6-7 år så tyckte jag att det var enormt långt och det var ju liksom plus att jag tyckte det var liksom jobbigt att liksom förflytta mig från min värld liksom. Men alltså allting, jag tror det beror lite på vem man är också. Det upplägget fungerade inte särskilt bra med mig. Var det varannan helgunge egentligen eller? Ja, ett bra tag i alla fall och sen så slutade vi med det vid ett tillfälle. Och sen hade du en 13 år äldre storebrorsa som du pratade jättefint om i ditt sommarprogram. Som var lite så här, jag antar att han var lite av en pseudoförälder som man säger. Ja, det får man väl säga. Han var väldigt uppfostrande och väldigt omhändertagande. Och... Är ni 100% biologiska syskon? Nej, vi har olika pappor. Okay. Så jag har ju en pappa som också är väldigt häftig och enormt frän och varm och rolig och också väldigt omhändertagande. Det är bara att vi inte var på samma plats. Och det gjorde ju att Sebastian blev ju då lite mera hands-on. När jag googlade dig eller möjligen honom, han gav ut en bok, eller hur? Vad var det för bok? Det var väl en ganska självupplevd roman som hette Hårt, kallt, långsamt. Okay. Som handlade om en ganska stormig relation som han var i under några år. Ja, jag fattar. Ja. Alltså, han skrev väldigt mycket grejer. Alltså, det är det som är så intressant. Så här, för att för mig var ju han, speciellt när jag var liten så var han väldigt extremt poetisk och skrev mycket. Och
Du vet, hade så här diktaftnar med sina polare och de gav ut så här poesi, fanzines och mycket sånt där som nu när man tittar tillbaks på det, självklart men då tyckte jag att han var ju en djupt aktad publicerad författare. Ja, det är klart. Och sådär. Så att nej, jag märker fortfarande nästan dagligdags hur jag fortfarande bär med mig väldigt mycket från honom. Alltså det kan vara vad som helst, alltså i manér eller uttryck eller liksom smak och sådär. Och väldigt mycket med musik. Bara så jag såg Louise Boye av Jennes på tv i morse, och det första jag tänkte på det var att han var ju väldigt, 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 han idoliserade starka kvinnor. Så det var mycket liksom Bodil Malmsten och Louise Boye av Jennes och Karin Boye och alla starka kvinnor som liksom någonsin har fört en penna över pappret var liksom mycket intressant och väldigt hyllat av honom. Så jag har liksom vuxit upp med mycket eldiga förklaringar om kvinnor. Sådär. Och det ekar ju fortfarande, speciellt när man ser henne på tv på morgonen. Sådär. Ja, just det. Och det låter ju i sommarpratet som att musiken kom mycket med honom och stil och liksom... Är du en rocker på grund av din brorsa? Jag tror att det är svårt att få den insynen i... De flesta människor som är barn till föräldrar har ju det här generationsgapet mellan barnen till föräldrarna, så att man är liksom tydligt två olika generationer. Där också föräldrarna i början av, oftast när barnen är små, har ju ofta städat bort mycket av sina ungdomliga manérer liksom. Men han fungerade ju som en direkt länk in i ungdomskultur. Så att när jag var väldigt liten så var det ju liksom fester hemma hos oss liksom. Och det hängdes ju hemma hos oss. Och jag var liksom ändå relativt välkommen att få vara med där. Och om han liksom var hemma och hade sin tjej där, eller någon tjej som han hängde med, och så kanske de har några andra polare och lite brudar, och satt de och drack öl och tittade på film, fick jag vara med där. Och det gjorde att man exponerades för musik och all möjlig ungdomskultur som man kanske inte hade blivit exponerad för ifall man inte hade haft någon storsyskon. Så att självklart, jag tycker ju att alla mina tidigaste musikminnen är ju på något sätt han involverad i. För han gick bort när? 2010. Var du då liksom rent karriärmässigt? Då fanns ändå Ghost. Han du visa vad du höll på med? Som jag minns det så spelade jag upp för honom de absolut så här tidigaste demo-grejerna. Som vi hade liksom spelat in redan ett par år innan. Det hade jag spelat upp för honom. För han var väldigt intresserad av vad jag höll på med. Nu i efterhand så är det nästan som han bara, han var så hygglig och liksom var intresserad av saker. För helt karriärsmässigt så var ju jag, när han gick bort så hade jag ju egentligen inte kommit nästan någonstans. Det var ju väldigt... Jag hade ju mitt gamla dödsmetallband som heter Repugnant, det var ju ett namn vi hade i någon form av... Men jag vet inte hur mycket lyssnarna är medvetna om, men ni som känner till liksom själva trash och death metal och black metal-scenen, så är det ju en existens kan ju vara ganska knaper. Och så lever den mest egentligen i folks snack. Mycket kultband och sånt som finns, som folk har burit tröjor med i 30 år, kan ju varit ett band som liksom existerade i 3 månader och bara spelade in 3 låtar. Så att det är ju ingen karriär att tala om. Och Repugnant var väl inte jättelångt därifrån. Vi hann spela in någon skiva och lite demos och sådär, men det var ingen karriär. Det betydde allting för mig då, men det var ju ingen... vad heter det? Jag kunde inte leva av det på något sätt. Nej, jag fattar. Vad var din liksom pre-Ghost? Vad var det liksom mest framgångsrika du var involverad i? Det var nog Repugnant. Okej. Men precis som vanligt också så var det så att i de kretsarna så var nog vårt största genombrott, det var när jag ville av. Det fungerar lite så i den att när det liksom blir otillgängligt, då är det mer intressant. Det är mycket saker som blir liksom väldigt omhundat postumt så. Det är lite så väldigt nostalgiskt och väldigt tillbakasträvande. Och du sa att Repugnant var inget bread and butter. Du hade länge helt vanliga jobb, eller? Från och till. Ja. Alltså jag hade någon idé om att jag ändå skulle jobba med musik. Alltså min intention med Repugnant var nog... Jag ville nog att det skulle bli mycket större än vad det blev. Rimligt.
Ja, alltså, nu så här historiskt så vet jag ju att det finns många band som är från den scenen som har lyckats oerhört bra. Jag menar, Amon Amarth är ju de är ju verkligen ett arbetande band som är ute och turnerar och släpper skivor jämt och sådär. Och jag hade nog gärna, där och då när jag var 20 år, hade jag nog jättegärna velat ta det steget. Men vi var inte särskilt tidsenliga och bolagen var inte intresserade av att höra vad vi höll på med. Alltså även på den nivån var vi inte, det var ju liksom nu metal trend på den tiden och det var ganska omodernt. Men min tanke har ju genom alla år varit att jag förr eller senare skulle jobba helt med musik. Och så kom då Ghost till dig på något jävla sätt. Hur gick det till? Det började precis som det har gjort med massa saker i mitt liv och även med låtar och så nu. Det är att det börjar med en låt som börjar som ett skämt. Där man kommer på någonting som bara känns väldigt intuitivt intressant. Men som inte kanske har så mycket regler kring. Alltså där till exempel Repugnant var ju ett ganska... Det fanns vissa go-to-saker man gjorde och vissa no-nos som man liksom inte gjorde. Nu tyckte jag med att jag rörde mig ganska intuitivt inom de ramarna. Va? Och bröt på regler och blandade in massa punk-influenser och gjorde massa saker med Repugnant som jag förstått senare var ganska udda. Men genom hela min låtskrivarkarriär så har väldigt många av de sakerna som har blivit mest framgångsrikt har varit när jag skrivit någonting som inte alls hade någon intention att framföras av mig själv eller att det fanns ett sammanhang som jag visste redan innan vad det skulle vara i då. Och så började Ghost. För jag skrev en låt som hette... Där och då hette den Satans natt. Och det var bara 3 riff som satt ihop. Som jag hade liksom knåpat ihop egentligen under en bas. Jag skulle spela in bas på en skiva. Och så stod jag och lajade med basen så lång tid som det tog för teknikern att ställa in ljudet. Och då hade jag liksom redan kommit in i de här 2 första riffen i den här låten. Och sen när skivan var inspelad så åkte jag hem till Stockholm och så ringde jag till min polare Gurra då, och sa att jag kan få komma hem till dig och jag har bara en rolig låt som jag skulle bara visa dig. Så vi kan bara spela in lite så du får höra den. Jag hade liksom ingen egen inspelningsutrustning men han hade lite hemma. Och så spelade jag upp den och satte lite sång och då gick, jag kommer inte exakt ihåg texten nu men det var i alla fall Satans natt, den var på svenska liksom. Men låten i sig, det blev ju senare Stand By Him. Även på demon var den i princip som det senare blev på första Ghost-skivan. Och där och då så, för Gurra blev väldigt entusiasmerad av den där låten och tyckte liksom att, för vi hade spelat ihop i flera år innan men vi hade liksom precis då 2006 så hade vi liksom kommit fram till en punkt i våra liv där vi inte spelade ihop längre. För att mina intentioner med andra band vi hade haft hade blivit för stora, han tyckte inte att det var så kul att vara med där, vi hade lagt ner Repugnant. Så han tyckte liksom att, men fan, det här kanske vi kan göra. Det här kanske kan bli ett roligt projekt som du och jag kan göra. Ja, absolut. Men nu har vi bara en låt. Det blir liksom... Så då var liksom lite premissen var så här att om jag kan komma på 2 låtar till på samma sätt, som känns lika kul, som känns lika regelbefriat, då tycker jag att vi ska göra det. Men för mig låter ju den låten liksom som ungefär som ni låter, alltså, eller som du låter som band. Men varför var den atypisk liksom? Vad är det som är skämt med den så att säga? Ja, alltså där och då, eftersom den hette Satans natt, så var det ju liksom tanken... det som jag hörde i mitt huvud 2006, det var ju att det var någon form av prog, hårdrocks. Det var liksom såna vibbar. För på samma sätt som, jag vet inte om du lyssnar på till exempel November. Det är ju så här gammalt 70-tals progband. Okay. Som egentligen är ganska... Det är ganska mycket Deep Purple liksom. Och det låter inte så himla unikt. Förutom att de sjunger på svenska. Och det är ganska ljust och ganska mjuk röst. Och det är liksom så här, det är ganska... Vilket gör att det känns jättespeciellt. Allt som du har sett, allt som du har hört. Vet du om du har gjort rätt med det liv du har fört?
jag fick lite sådana vibbar när jag själv hörde på den här Satans natt. Att det var någonting mera 70-talsproggigt. Men just det var fusionen mellan det ganska hårdrockiga versriffet. Det lät ju som en pastisch på Judas Priest liksom. Och sen så kom det ett väldigt atonalt upptaktsriff som var liksom mer Voivod. Och då har man liksom korsat 1983 hårdrock in the night på Anchor liksom. Med kanadensisk industritrash. Och sen så plötsligt kommer det en refräng som är liksom Kansas bara rätt av liksom. Typ AOR. Och den grejen fick mig igång. För jag älskar alla de här olika stilarna. Jag älskar massor med hårdrock. Jag älskar massor med så här jätteskum underjords oväsen musik. Och sen har jag en stor fäbless för just välproducerad sån här jätterock. Alltså massor med stämmer och smart vuxenrock. Mycket pubishår liksom. Men är det inte liksom, du har ju så många referenser i ditt bibliotek, men är det liksom, när du säger AOR, Adult Orientated Rock, är det typ Fleetwood Mac? Ja, de är väl ett AOR-band. Okay. Toto är ju givetvis en av de liksom mest så här, kända så här, smörvarianterna. Liksom, så där. Men Journey och Foreigner och svårt att inte gilla Toto, tycker jag. Jag gillade dem ironiskt i 4 veckor när jag gick i 5:an, tror jag. Och sen så tyckte jag att det var skit. Men sen liksom, fan, Afrika, vilken jävla låt ändå. Ja. Man kommer tillbaka till det. Drar du på den i hög volym och jag hör den så skulle jag kunna börja gråta. Är det så? Ja, det är för att men, alltså, jag älskar stämsång. Alltså, det är det bästa jag vet. Det är så jävla snyggt. Gonna take a lot to drag me away from you. There's nothing that 100 men or more could ever do. I bless the rains down in Africa. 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 Har du fler låtar som får dig att gråta? Rätt ut. Jag gråter rätt ofta, så kan jag säga. Jag är jättelätt berörd. Okej. Ja, hemskt lättrörd. Alltså jag kan gråta under åren när jag har sett Lars Winnerbäck spela. Så har han en ballad från hans första platta som heter Kom änglar. Den vackraste stunden i livet var den när du kom. Och allt var förbjudet. Och allt som vi gjorde den stunden vill jag göra om. Brekar i huvudet. Och det blod som jag trodde var stilla, det fick du att rinna. Den uppgivna röst som jag nyttjar så illa fick du att försvinna. Delvis har jag ju hört den några gånger när jag har varit i liksom, den här jobbiga situationen när man är lite nydumpad. Och även om jag har hört den några gånger när jag inte varit nydumpad så har den, speciellt eftersom den då utspelar, den är ju på svenska. Det är han, liksom, vilket gör att det känns väldigt nära. Och han är ju så nära i språk och liksom i upplevelser sådär. Så att den är jävligt svårt att höra. Utan att liksom känna nästan ett obehag. Eftersom man vet att det liksom... Plus att jag tänker liksom på min brorsa och sånt där när jag hör den också. För att jag vet att han var i en sån situation. Och, du vet. Och så jag kommer ihåg någon gång när de spelade en... Jag tror det var Anna Lisa Ekdahl som sjöng den med honom. Och det var liksom bara overload. För innehållet är så otroligt träffande för någon som har blivit dumpad. Liksom, när det är kört. Och man vet liksom att nu är det bara... Om det inte sker just nu så är det liksom bara en tidsfråga innan hon är med någon annan. Liksom. Och då är jag helt passé. Då är det kört. Då är det verkligen kört. Och sådär. Och sådana låtar får mig verkligen berörd. Kom änglar, kom älvor, det börjar bli kallt. Graderna sjunker så fort överallt. Och det hjärta som skulle bli ditt på något vis, det fryser nu sakta till is. Men du, och så skrev du 2 låtar till. Och så hade ni någonting.
Och det här är 2006? När jag hade 3 låtar för första gången var 2008. Okej, det tog tid. Ja, alltså mellan 2006 och 2008 så jag bodde ju i Linköping då. Jag hade flyttat tillbaka till Linköping 2006. Så jag höll på med liksom annat och hade träffat tjej och spelade även i andra band också. Så att Ghost var inte det var inte en huvudprioritering, utan det var liksom mest som en litet påskägg som jag liksom skulle ha tillsammans då med Gurra. Så de första låtarna blev liggande länge innan du tog tag i det, så att säga? Ja, alltså jag förstod ju redan, framförallt 2008 när vi hade spelat in det första där. Det första riktiga, liksom när man hörde 3 låtar på raken. Fortfarande på svenska? Nej, då var det på engelska delvis. Jag tror eventuellt att Satans natt hade nog någon form av eftersom det var en demo som inte var tänkt att liksom fungera kommersiellt så. Vi skulle bara höra den, jag och Gurra, så att vi visste hur det lät liksom. Så var det nog någon svensk rest på den, har jag för mig. Sjunger du på blaj-engelska eller så här, alltså när du gör demos? Ja, det gör jag. Och ibland på svenska, men det där har jag börjat arbeta bort. Claes Åhlund som var våran producent på Meliora han blev jättestörd på det där. Vadå? Att du sjöng på svenska? Ja, men jag har en tendens att liksom, jag skriver ju alltid liksom musik och melodi simultant. Väldigt sällan alltså att en låt kommer till med bara riff och sen ingen sångmelodi. Det tycker jag inte, då är det ingen låt liksom. Jag vill att det alltid ska finnas en sångmelodi som ska liksom guida. Och sen när man liksom har gjort själva melodin och ackordföljden, då börjar man skriva riff till. Okay. Och det är nog en av anledningarna varför Ghost är ganska annorlunda ifrån gängse hårdrock så. För det brukar ofta vara ett riff först och sen någon sångare då som gör något försök till att komma på något vettigt ovanpå. Vissa gör det väldigt bra och de flesta gör det inte så bra. Och Claes Åhlund hatade? Han hatade att jag kom ofta med melodier som innehöll blajtexter. Mm-hmm. De flesta låtar som jag har skrivit, alla de kända låtarna från skivorna, har nästan alla haft någon form av blaj fake-text till. Vad sjöng du på He Is? Det var en italiensk text faktiskt. Aha. Nej, alltså det var så här, min tjej då, eller hon som idag är min fru, när vi träffades så var det är ju så, när jag var 25 så hade jag ju inte rest särskilt mycket. Och var ju, i och med att jag inte jobbade så mycket så hade jag inte så mycket stålar och sådär. Och så träffade jag då Boel som delvis var liksom hårt arbetande och delvis också hade gjort många av de här roliga grejerna. Du vet, han hade pluggat i Italien och hade gjort lite sådana där grejer. Och, han hade sett världen. Han hade sett världen lite mer sådär. Och jag då som ganska snabbt försökte man up och liksom var lite cool då. Delvis så bortsåg jag ifrån att jag var ganska avundsjuk på att hon hade rest. Och sen, ja, man skulle spela cool. Men jag har också lite fäbless för liksom, Italien och italiensk manér och italiensk mat och sånt där. Så jag skulle skoja med henne. För hon tyckte om mycket såna här smöriga låtar från... Jag gillar väldigt mycket italiensk proggmusik. Men hon tycker också väldigt mycket om så här, du vet, italiensk smör. Alltså Eros Ramazzotti är så här känd. Men sen så finns det ju en otrolig uppsjö med massa andra som är liksom den typen av... Och eftersom hon kan italienska så här så att hon ibland översatte texter. Och det blir ju så här roligt, tycker jag. För att alla texterna är, du vet... Och så liksom hans nasala stämma. Och det är liksom så här... Det handlar mycket om att... Vad tog du vägen? Var är du idag? Vårt liv... Det kunde varit så mycket roligare, ser. Vi möts där nere så rymmer vi, du och jag. Det är väldigt fuktigt alltihop och är väldigt så här, mycket instigerande av att man ska rymma iväg ifrån det tråkiga. Och mycket texter handlar ju om otrohet och liksom, fast vi möts och det här är heligt. Det är heligt i natt, men imorgon så skiljs vi åt. Så jag skrev en låt som liksom skulle vara ett lite av ett narr av det. Och den låten hette då Leia, som betyder hon är. Och det var ju His. We're standing here by the abyss, and the world is in flames. Two star-crossed lovers reaching out to the beast with many names.
voice that made me be. He is nostro disparte, nostra alma mater. Så det skulle låta som en italiensk smörsång som jag egentligen skrev för att skoja med Boel. Och den gillade inte Claes texten till, eller? Nu låg den här låten och skramlade ganska många år och blev liksom aldrig någonting riktigt av. För jag hade nog intentionen från början att, för när skojet var över så tyckte jag ju att men fan, den här låten blev ju ganska bra. Och då tyckte jag ju att den här kanske man kan ge till någon som kanske har någon form av karriär. Så kanske man kan få massa pengar för det. Men det blev aldrig av. Den kom liksom aldrig någonstans, hamnade aldrig någonstans. Det var ingen som plockade, det var inte någon som var intresserad av det. Inte ens liksom på liksom första nivån när man bara ska försöka få någon att pitcha låten, så var liksom intresset att pitcha den var liksom också obefintligt. Va? Så den låg och skräpade ganska länge. Och sen så flera år senare när liksom Ghost var ett faktum, så var det faktiskt en kompis till mig som, jag spelade upp låten bara som ett, ja, jag har skrivit lite annat som inte har med Ghost att göra. Han bara, vad fan, det är ju en Ghost-låt, det hör du väl liksom. Jaha, ja just det. Och sen när vi skulle spela in skivan med Claes så var ju han av samma åsikt liksom. Ja, det är klart vi ska göra den här, givetvis. Den är ju ett mästerverk tycker jag. Tack. Ja, jag älskar den så himla mycket. Den har liksom stått lite i vägen för att jag ska upptäcka resten av din låtskatt. Nu slinker de med för att du vet. Men det återkommer alltid till His, och min son är också helt tokig i den. Jaha, kul. Den är också skriven som det var en hälsning till min blivande fru. Men vet du, det var väldigt intressant att du drog den här lilla berättelsen. För pappa Emeritus, han är ju lite italienare, eller hur? Alltså, kan man väl säga. Ja, han har lite det sättet att närma sig världen. Han har inte svårt med tjejer. Nej, men han har nog blivit bränd av många ändå. Han är ju lite den här stereotypa mannen som ser framåt men ändå är ganska mörk och bitter men rolig och med ett litet regnmoln över sig som liksom puttrar. Och det här är ju en vanlig missuppfattning om honom, och speciellt eftersom så mycket en stor del av våran karriär och Ghosts liksom Ground Zero så är ju i USA, där de tycker väldigt, väldigt mycket om storytelling och ja, men wrestling. Det är mycket påhitt och mycket, de tycker om att liksom vara inne i en värld. Och där har det funnits mycket påtryckningar om att man ska liksom, du vet, skriva en story och att det ska finnas en historia om var är han ifrån, vad gillar han och liksom, ja, för det första så är det ju flera. Och för det andra så alltså, de är ju en stereotyp. De ska vara någon som du känner eller känner igen. Oftast så ser man dem illustrerade i filmer som någon som äger en restaurang eller som är någons farsa liksom. Någon italiensk farsa i någon New York-film liksom, som sitter med, ja, men ena stunden så har han det där vita linnet framför tvn och sen så sätter han på sig snygga kläderna och går ut och liksom. Och sen det här lättsårade och lättkränkta, arga, yviga men så här humoristisk person. Men du, alltså det är ju det som är lite intressant, att du sa i början att Ghost är lika mycket scenshow som artist liksom, eller att det är en föreställning och ett band. Ganska tidigt så bestämde du dig för att det skulle vara mask. Kan du bara förklara hur det gick till? Varför var det inte så här Tobias Forges orkester så att säga? Förutom då Satans natt som inte var så himla utkristalliserad exakt hur texten skulle gå, så var det ju andra låtar på första demon där som var mycket mer utmejslade. Bland annat Death Knell som var med på första skivan och Prime Mover. Och de hade, som jag minns det i alla fall, på redan så fort jag skrev dem så var de faktiskt ganska färdiga textmässigt sådär. Och de var så himla sådär överspökiga och väldigt ockult orienterade liksom. Så jag tyckte liksom att det här går inte att liksom riktigt inte helhjärtat stå bakom, men alltså att det blir over the top. Det blir så jäkla konstigt om det är bara någon som står och sjunger det här i en t-shirt liksom. Det överensstämmer inte med min idé om underhållning liksom. Och sen så i ungefär samma andetag så var det lite så, men vänta ett tag nu, det här skulle ju kunna bli det här teatraliska bandet som jag har haft i huvudet i hur många år som helst. Jag är ju
uppvuxen med väldigt teatralisk over the top chockrock liksom. Med Kiss och Twisted Sister och Mötley Crüe och allt möjligt, Alice Cooper liksom. Gillade också teater som barn om jag minns rätt. Ja, ja. Verkligen. Och jag, även i tidig ungdom så visade mamma var väldigt duktig på att dra med mig på saker så hon tog med mig ofta på teater när jag var liten och sådär. Allting alltså, mellan dramat och opera, och när vi var utomlands och sådär ibland så var vi i Prag, då gick vi och kollade på någon opera liksom, och någon ballett liksom sådär, som man kanske som 10-11-åring kanske gäspade sig lite igenom, men som ändå, jag minns väldigt väl att jag varit där och värderar ganska högt. Och det där har liksom legat kvar, kraften med Fantomen på operan och det här med hur musik och show kan liksom skapa en ytterligare dimension som inte rock alena kan. Och där tyckte jag att jag såg då väldigt tydligt ett mönster med Ghost när jag hörde de här låtarna, att det här måste fan framföras på ett annorlunda sätt, liksom helt visuellt. Det måste vara någonting mer än bara rock på någon pub. Det måste vara någonting annorlunda. Och det gjorde ju att det både blev bra till slut, men också att det tog väldigt lång tid. För att ungefär där i mars 2008 när den första demon liksom spelades in, så då togs ju beslutet mellan mig och Gurra att men vänta, det här ska bli någonting större. Vi måste bygga mycket, mycket mer innan. Hade det varit ett band som bildades som vanligt, då hade man ju bara försökt få ihop med en line-up så fort som möjligt och så börjar man spela live. Det är så man gör. Men eftersom vi inte gjorde på det sättet så blev det också ett särbehandlande hela tiden. Jag har alltid särbehandlat Ghost. Det är inte som allt annat. Det är inte som vanligt. Även om vi egentligen idag har blivit mycket mer normala. Alltså framför. Vi spelar in en skiva och åker ut på turné. Men hur såg det konceptuella skissandet ut då? Alltså hur visste du att du skulle vara Pappa Emeritus 1 och alltså hela den... Från början var det ju tanken att allting skulle ju vara helt ansiktslöst. Men när det där fick gro ett tag så kom jag och Gurra, jag kommer inte ihåg riktigt hur det var, men det blev svårt. Jag tyckte nog helt enkelt att det måste finnas en focal point. Det funkar inte om allt är helt becksvart och ansiktslöst och alla är bara vålnader. Alltså det går inte att titta på det riktigt då. Alltså bara överföra det till en scen som ska vara liksom mörkt belyst och så ser man bara massa konturer uppe på scen, så det kommer inte riktigt hålla då. Om jag försöker erinra mig liksom hur tankeloppet var liksom att men det måste finnas någon form av gestalt. Nu på den här tiden så var det så att jag inte skulle sjunga också. Just det. Så då var jag nog lite mer in att vi skulle hitta någon som eventuellt hade något form av utseende som kunde då spökas ut så att det blev någon form av ledargestalt. Och jag menar, på den här tiden så hade vi frågade ju runt massa ganska kända sångare som då hade, om de hade nappat på det här så hade det blivit många olika, kunde ha slutat på många olika sätt. Va? Men ingen ville. Nej, det var ingen som var intresserad då. Och skivbolaget sa, men gör det själv för fan. Vi gillar dig. Ja, precis. Fast då hade det redan övergått till att det skulle bli en religiös... Jag ville ju länge ha just de här kyrkofönstren på scen. Precis som Pink Floyd har jag alltid haft den här stora cirkeln på scenen som de har visat projektioner och ljus och grejer på. Och jag ville att istället Ghost skulle liksom inte ha en backdrop som det stod Ghost på, utan det skulle vara de här fönstren som skulle liksom signalera att det var Ghost-scen. Och så var det någonting som kunde, om bandet blev lite större så var det någonting som vi alltid kunde förfina då för varje show. Och då skulle det ju givetvis vara någon form av gestalt i förgrunden som skulle vara någon form av religiös ledare. Och då var det ju allting mellan påvar och kardinaler och det ena med det tredje. Men påven kändes ju som en väldigt bra och tydlig figur. Jag var först lite skeptisk också, och där har jag varit genom åren också, just till att påvens kläder är ju väldigt, väldigt limiterande i uttryck. Det händer inte så mycket. Man ser inte särskilt mycket. Liksom mina idoler är ju liksom Mick Jagger och sådana som man ser ganska mycket fysik av liksom egentligen. Så det var lite sådär att fan alltså, det kanske blir lite för stelt. Vilket senare då, resultatet av det blev att
Det är ett litet klädbyte i mitten som gör att efter halva showen så blir det vanliga byxor och lite sånt som gör att det blir lite roligare att titta på. Det blir lite mer animerat. Men tillbaks då till 2009-10 där någonstans innan skivan. Då var ju tanken att det skulle vara en religiös figur. Han skulle vara påve, han skulle ha en dödskallesminkning för att jag ville att han skulle se ut ungefär som influenserna där var i Indiana Jones, de fördömdas tempel, så finns det såna här, i ritualen där, om du kommer ihåg det, så finns det finns ju han den här ledaren, han Molaram, Solaram. Och sen så finns det några som kommer in med de här stenarna som har dödskallesmink i ansiktet som jag alltid tyckte de var så jäkla läskiga ut. Så det var en sån klockren grej att sångaren måste givetvis ha en dödskalle i ansiktet. För att den syns på långt håll, den signalerar så mycket. Och den täcker också ett ansikte. Och du som inte hade riktigt gillat det här med att vara frontfigur, var det liksom något slags, Ja, det passade ju mig när det här började sammanfalla med att det var jag som skulle vara den här figuren. Då tyckte jag att det kändes jättekul. Men sen så la vi ju till det här med att han skulle heta 1, 2, 3 och sådär. Och det var ju av egentligen en helt annan anledning. Och vilken anledning var det? I och med att jag var ganska nojig i början eftersom Ghost gick så himla fort. Ifrån att vi liksom gick ut med de här låtarna på MySpace och till vi hade skivkontrakt och liksom skulle spela in en platta och det skulle släppas en skiva, så hade det liksom blivit en sån himla hås om bandet. Och är det någonting som jag vet om skivbranschen även innan jag var djupt involverad i den, så var det ju att det kan gå väldigt fort utför. Och speciellt om du blir ett upphåsat band som debutant så brukar det kunna vara väldigt, väldigt svårt att hantera det. Och allmänhetens attention span brukar vara ganska dålig. Så att det gäller att göra ett jävla stort intryck väldigt fort för att folk ska minnas dig. Och då tänkte jag att det här var ju liksom också precis i 2010 så var det ju liksom hela den här hipster-grejen hade ju liksom verkligen blommat ut och där allt som är av nostalgisk art är liksom intressant. Gick man in på Urban Outfitters så de sålde skivor, då var det ju bara gamla skivor. Det var ju bara liksom Velvet Underground och nyutgåvor av gamla skivor som liksom redan hade fått någon form av okej-stämpel. Det var bara kult, allt var kult. Så jag tänkte ju att det man måste skapa väldigt fort, det är ju ett nostalgi kring Ghost. Så att det bästa sättet att göra det är ju att Papa Emeritus, den första hette ju alltid 1. Han hette ju inte Papa Emeritus och sen kom 1, utan han fick heta 1 från början. Och de flesta har inte märke till det, men det var ju någon som sa det liksom att är det här den första av flera? Ja, givetvis. För så fort vi kan ta bort honom, då kommer ju han aldrig komma tillbaka igen. Och då kom den andra och då blev det, han var mycket bättre, han var mycket mer intressant, han var bättre gjord, han var mer utkristalliserad. Men framför allt när 2:an blev till 3:an, då såg jag resultatet av det som jag ville ha ut av det. Det var ju att när man tar bort någonting, då kommer folk vilja ha det. För då kommer det alltid, du bildar små gränser där det finns en, speciellt i hårdrockskretsar och sånt där allting det är så himla viktigt att ha varit på plats i rätt tid. Och det är en stor skillnad på ett gammalt fan och ett nytt fan liksom. Att ha sett Metallica med Cliff Burton till exempel. Ja, exakt. Strålande exempel på just den där före och efter. Och gillar man Metallica innan svarta plattan eller börjar man med svarta plattan, eller ännu värre var ju liksom om man börjar gilla dem efter Load och sånt där. Och den skulle jag då kunna skapa i ett mikroformat genom att ta död på karaktärerna hela tiden. Och på det sättet så skapar man då den här, ja, du börjar ju gilla dem på 3D-plattan. Ja. Jag såg ett klipp från någon turné som någon av dina gamla bandmedlemmar hade liksom läckt då för att hämnas på dig, tror jag. Och då säger programledaren att this is from back in the day, but nowadays these guys are one of the biggest metal bands in the world. Visste du liksom att ni skulle bli one of the biggest metal bands in the world? Förstod du det redan när ni fick den här jävla hypen på MySpace liksom? Nej, det hade ju varit förmätet. Men du hade ju liksom uppenbarligen en ganska grandios plan. Ja, det var det. Absolut. Jag har nog alltid haft det, om alla mina band som jag har försökt starta har jag alltid haft man siktar mot månen och så får man väl hoppas att man slår in någon bergstopp där någonstans på vägen åtminstone.
Men jag tror nog att målet var nog kanske lite mera att om man spelar liksom korterna rätt så kanske vi kan... Först och främst var det nog så att speciellt innan, alltså 2006, 7, 8, 9 där, 10, i början innan det liksom hade blivit utkristalliserat att man skulle kunna turnera på det, eller att det var egentligen ett krav att man turnerar, så var nog idén att det skulle vara lite mer på exklusivitetsbasis. Vad betyder det? Att vi skulle spela ungefär som ett stort band gör. Alltså att man bara, du vet, man gör 7 gig på samma teater en vecka i Paris. Och samma sak i Tokyo och samma sak. Alltså att man skulle vara på den nivån direkt när man liksom bara kan göra residens mer som teater helt enkelt. Vi hade ju liksom tanken ett tag att vi skulle göra någonting ihop med, alltså att vi skulle kontakta Riksteatern. Och att det var liksom en sån grej man skulle göra av det. Att man skulle åka omkring och spela på liksom konserthus och att det skulle bli lite, du vet, sittande publik ungefär. Men liksom redan när vi började spela live och så förstod man liksom att det här vi kommer göra precis som alla andra. Vi måste turnera så in i helvete för att det här ska bli någonting. Och väldigt old school liksom. Men det passar ju mig som handen i handsken, för jag älskar att turnera. Jag har alltid velat göra det och tycker att det var väldigt idealiskt. Men när jag förstod att vi skulle bli stora, det är svårt att säga för att vi har nått så många olika platåer. Liksom jag tyckte att det var jättestort redan andra gigget vi gjorde. När vi kom till London med Ghost och skulle spela på det var liksom som en liten festival på en ganska liten klubb i Camden. Men vi var näst högst upp i huvudakt. Det var ett band efter oss, men vi var liksom näst högst upp. Och det var liksom vårt andra gig första gången vi spelade i London. Och det var 500 pers där, det var helt smockpackat med folk. Och alla liksom bara sjunger med i låtarna. Wow. Då hade skivan precis kommit ut bara typ 5-6 dagar innan eller någonting sånt där. Och det var så himla konstigt för att fram till dess hade ju egentligen Ghost mest funnits i mitt huvud. Och så hade man liksom fått ihop några personer som liksom skulle spela de här låtarna som man hade spelat in i någon form av bra, på med dräkterna och liksom på med alla dräkter liksom så här. Jag hade ju varit och köpt på Buttricks Ghouls-dräkterna där. Så man skulle liksom pracka på alla de här människorna då. Och så skulle alla spela i takt och bra och det skulle se coolt ut och det kändes jättekonstigt först. Jättekonstigt. Det var en stor stund liksom, att få det gensvaret. Samma sak när vi spelade i New York ett halvår senare. Också så här, komma till New York första gången. Jag hade ju, precis som jag sa innan, att jag hade inte rest särskilt mycket. Alltså jag reste som barn med min mamma, men innan dess, alltså så här i vuxen ålder, alltså från när jag själv fick resa, så hade jag aldrig några pengar. Jag var nere i Tyskland någon gång. Men det var mest bara för om jag skulle spela någonstans. Så jag hade aldrig varit i USA. Och hade någonstans stolt då under hela 20-årsåldern liksom bestämt mig för att jag tänker inte åka till USA. Jag ska fan spela mig till USA. Det är inte värt att åka dit om jag inte får spela där. Och så står man där i New York och bara, fan, det gick. Jag hade ju inte någon aning sen hur många gånger jag skulle återkomma, men där och då så kändes det helt fantastiskt. Och det är utsålt och det var ju ännu större impact på det gigget nästan. Det var ju hela stället verkligen exploderade ju i eufori. Vad hade du för mellansnack? Jag hade ingen mellansnack då, tror jag. Det var så lite då. Från början hade jag ju en idé om att det inte skulle vara något snack överhuvudtaget. Men som jag sa, det finns liksom vissa gravitationslagar som liksom gör att man kan inte riktigt hålla sig så rigidt tråkig som jag hade tänkt från början. Det överensstämmer inte med givandet och tagandet med publiken. Och sen så blev det obehagligt för mig till slut. För jag vill ju säga någonting. Alltså, man vill prata, det är onaturligt om det inte pratas. Så att det är så många gånger jag har löst gjort mig från spelregler som jag själv satt upp liksom, för att det inte överensstämmer med... Man måste ju ändå vara elastisk liksom, på något sätt. Kommer du ihåg ditt första mellansnack? Nej, det gör jag inte. Men det var nog inte något vettigt som sades. Har du på band här? Nej. Nej, jag sa nog inte mycket mer än... Ja, det var väl något försök att vara rolig, antar jag. Ja, jag förstår. Men det där har du väl liksom utvecklat? Ja, nu är det ju en helt annan grej.
Men nu har man ju ett flow på saker och ting. Skriver du dina mellansnack? Nej. Kommer de till dig bara? Ja, fast man... jag tycker ju inte om att köra sådär som Springsteen gör. Att, jag vet inte regeln riktigt, men de skriver väl bara de första 2 låtarna eller någonting sånt där i sin setlist. Och sen så spelar de ju resten av setet på känn. Och sen beroende på vad publiken vill höra och sådär. Nu vet inte jag egentligen hur det i verkligheten går till när de gör de där grejerna. Om det ska se ut på det sättet. Men det är väldigt adlibat liksom. Så jobbar inte Tobias Forge. Nej, jag gillar att det ska vara ordning och reda på setlistat. Det måste finnas ett flow i det. För att det är så känsligt. Det är en sak om du spelar om du är Ramones, för då är alla låtarna ganska snarlika. Det har inte så jättestor betydelse liksom då är det känsligare om du är Pink Floyd liksom. Ganska snarlika i Ramones fall tycker jag var snällt av dig. Ja, men det är lättare att navigera sig. Då kan man köra lite på måfå. Medans speciellt nu idag när Ghost-repertoaren ändå är väldigt bred. Det är allting från ganska liksom hård rock, upptempo till väldigt mjuka partier liksom. Det kan bli skitkonstigt om en låt kommer i fel ordning med tempo och sådär. Så jag gillar inte alls, jag gillar att det liksom finns ett flow. Och vad det här med mellansnack att göra, det är att mellansnacket uppstår ju bara mellan vissa låtar. Och man har ju en ungefärlig koll på, mellan den låten och den låten så är det mest bara en introduktion. Och mellan den och den låten så ska man säga någonting om det här. Och mellan den här och där så ska man prata om det. Och sen så är det en avslutningsgrej där borta. Där man ska liksom leda in till sista låten. Och då finns det ju vissa saker som du ska liksom ha med för att det ska liksom... Några hållpunkter som du måste få med för att du ska komma till din poäng. I det får man ju adliba, givetvis. Sen måste man ju också vara medveten om att publiken kan ju prata med en. Jag försöker att inte lyssna för att det blir jättekonstigt ifall man börjar prata med någon i publiken eller svara på någonting som inte resten av publiken hör då. Så det ska man ju undvika. Men man måste ju ha lite känn för vart man är. Så det funkar inte att skriva, alltså att man har ett manusskrivet mellansnack. Det blir jättekonstigt. Om man inte ska hålla ett tal liksom. Men vissa artister man har sett 2 gånger kör ju exakt samma mellansnack. Gör du också det? De är nog snarlika. Om du kommer och kollar på Ghost på samma turné, alltså 10 dagar i rad, så tror jag att du skulle uppfatta dem som snarlika. Jag fattar. Men om du ser oss ena året och sen andra året, då är de inte samma. Du byter ut orterna? Ja, det är fan knappt alltså. Du, om vi ska ta oss fram till idag. Vi har varit på första demorna, skivan, skivkontrakt. Och också om att du hade en tanke med en framåtrörelse i Papa Emeritus. Och det är så jävla snyggt det här tycker jag med nostalgitanken. Det är så begåvat på något sätt. Alltså det är ju varumärkesstrategiskt genialt. Grattis. Tack. Bra jobbat. Ja, det var nog ren överlevnadsinstinkt. Nej, men jag fattade ju att man får inte så många chanser och liksom någonstans där för att svara och lite återgå till att svara på din tidigare fråga där när man vet att man lyckats. Jag förstod ju att redan 2010 där i början, när egentligen hela den här MySpace-grejen hände, så förstod jag ju att jag hade en chans som var bättre än vad jag tidigare haft. Jag tror du nämnde det i ditt sommarprat att det var liksom att du typ la ut låtarna och gick och jobbade och sen... Ja, ungefär. Det var helg så att det var, men det var verkligen overnight alltså. Och på en hel helg hade ju liksom både mina karriärsmöjligheter och min familj blivit ganska rejält förändrade liksom. Det var ju lite också det var ångestdämpande för att det var ju i och med min brorsa gick bort den helgen också, så var det ju ett perfekt sätt att liksom kanalisera så mycket energi då som jag fick av det. Det var så mycket som hände på en gång och mitt i allt det här fanns då Ghost som liksom låg där och bara uppenbarade sig som liksom en värsta liksom, vad som just där och då liksom, utan proportioner och utan perspektiv så kändes det ju verkligen som en räkmacka som man bara, det var bara att ta liksom. Nu kör vi. Du måste ju ändå ha tänkt på det sambandet. Självklart. Det är inte otroligt märkligt.
Jo, det är väldigt konstigt. Jag tycker det är väldigt udda. Det är svårt att inte se någon form av koppling till det utbytet. Liksom. När en dörr öppnas stängs en annan och så vidare. Ja, precis. Vilket gör att jag kan ibland bli lite paranoid när saker och ting går väldigt bra. För att då kan jag på sätt och vis känna ibland att liksom, det känns som att om det finns någon form av regelbok som liksom protokollför värdet så kanske jag har överskridit nu kompensationen som jag fick då. Och det fortsätter ju gå bra. Och då känns det som ibland att shit, fan, nu kanske det kommer något annat här nu snart. Men en fånig fråga då kanske, men då tänker jag ju så här att om din storebror går bort liksom samtidigt så besjälar han Ghost på något sätt. För min del så, jag får ju ofta känslan av att man, eller att jag blir liksom betraktad av honom. Och det känns som väldigt så här konstiga sammanträffanden ibland, och speciellt det var liksom någon stund som jag upplevde också som en nästan till religiös sån kontakt. När det finns liksom en stund där, i alla fall svenska perspektivet på bandet tror jag, för bandet förädlades nog ganska många, och det var nog ganska många som fick upp ögonen för Ghost när Metallica spelade på Ullevi. För det var ju SVT tror jag det var som var där och liksom livesände hela gigget. Vi var med Ghost och spelade i Roskilde tror jag. Så jag missade den här. Jag skulle inte gå på gigget och jag kommer inte hinna hem till att se tv-sändningen liksom. Och sen så vid det här laget så har jag ingen, alltså Metallica för mig är då liksom mina idoler sen förr, och jättestort band som man hoppas få se nästa gång de är i stan eller något. Och när vi landar då på Skavsta flygplats tror jag det var då, så står vi vid liksom den här bagagechecken liksom, bandet där, och så skulle alla sätta på sina mobiler. Och alla mobiler liksom började direkt liksom ringa och mässa, och det var ju då James Hetfield hade stått där i direktsändning med en Ghost-tröja på sig. Och det kändes verkligen så här. För han var ju Sebastians liksom, han hade ju jättemånga kvinnliga idoler, men om han hade en manlig förebild så var det ju just James Hetfield liksom. Så det var ju så här. Ja, men en väldigt konstig vink liksom. Det är klart. Som är liksom svår, och det var ju egentligen, han bara stod med en tröja. Han sa bara att han tyckte om bandet, men det var jävligt stort. Det är klart. Fan vad fint. Ja. Nej, men sen har ju det utvecklats till massa häftiga grejer. Men om man ska liksom se det helt sakligt då, så var det ju så att i och med att han stod i tv med tröjan och sa att vi var ett band att räkna med, så öppnades ju massor av möjligheter och otroligt mycket uppmärksamhet på oss liksom. Och sen så frågade de om vi ville spela med dem och på deras festival, och vi har liksom giggat med dem flera gånger efteråt och spelat och liksom lärt känna varann så mycket man kan. Sådär. Och det är ju jävligt konstigt om jag bara tänker tillbaks på när jag träffade Sebastian sist. När det inte alls var aktuellt. När Metallica bara var ett band som vi båda tyckte om. Det var ju Sebastian som fick mig att gilla Metallica liksom.
Ironiskt nog så är de ganska lika också. Visar jag en bild på hur Sebastian ser ut när han var 22 så är det, han påminner väldigt mycket om James Hetfield. De är väldigt lika och det märkte jag ju sen när jag träffade James. Att det är så här, shit vad konstigt alltså. De har liksom samma, de är lika långa och har samma så här, kroppshållning och... Är inte James mycket längre än man tror? Jo. Och det var din bror också? Krallig. Ja. Ja, verkligen. Varför blev du så kort då? Ja, jag hade En annan pappa? Ja. Jag åt jävligt dåligt när jag var liten. Så började jag röka tidigt också. Sådär, och började dricka och ha med. Så att jag stannade i växten när jag gick i 8. Oj. Vet jag. Du, nu är det väl som jag förstår det i det här stadiet då att det ska komma en ny pappa emeritus. Det kan man väl säga. Ja, okej. Du är lite hemlighetsfull där. Men om vi inte pratar om den nya pappa emeritus utan de gamla då, liksom, är det en stor process att göra en ny? Ja, jag tycker att det är ganska besvärligt faktiskt. För att på ett liknande sätt som att man kan vara fåfäng över sitt eget utseende så blir man fåfäng över det påhittade utseendet också. Eftersom det blir ju som någon form av förlängning. Det är ju när man inträder en ny figur som man träffar för första gången. Första gången man sätter på sig den nya masken och de nya kläderna. Och så tittar man den i spegeln och bara... Ja. Liksom, även om man själv haft ganska många fingrar med i spelet hur den ska se ut så är det ju ändå ny. Eftersom det inte är ett monster utan det är ju en person. Oftast. Det är ett ansikte som liksom har skulpterats. Som ser ut som en vanlig människa liksom. Så att det är ju som att titta en annan person i spegeln. Och det kan vara lite odd i början. Det tar några veckor av turnerande innan man liksom har lärt sig det där. Men du går inte runt i liksom fullmundering hemma och känner på hur det är nu då? Nej, alltså jag brukar försöka att hålla liksom de där två. I början gjorde jag det. Jag kommer ihåg första gången när jag liksom satte ihop ettan. För då var det liksom på en hemmabasis på ett helt annat sätt. Man liksom hade beställt någon mask och satt i vardagsrummet med den här masken på knät och satt och målade den första liksom sådär. Och då var det ju lite mera, han liksom sattes ihop framför familjen på något sätt. Och barnen tyckte att nu var ju barnen väldigt små. De var ju bara 1,5-2 år eller någonting. Så det var ju en väldigt så här, udda. Men jag vet inte, jag brukar försöka hålla mig ganska långt ifrån. Jag tar inte hem dräkterna och har dem hemma liksom. Nej. Och går omkring med. Nej, för att svara på din fråga. Nej, det gör jag inte. Men däremot så barnen blir väldigt intresserade när de är med på gig och så tycker de att det är väldigt kul när transformationen sker. Och om jag har räknat rätt så blir det 4 nu då? Ja, den 4:e karaktären är det. Okej. Ja, fan, det är spännande. Det verkar som att det är något... Det är en djävulskap på gång. Ja, det är det. Ja, intressant. det kan man säga. Okej. Jo, det är den 4:e karaktären som jag ska spela. För det var ju så, alltså Pappa Emeritus 3 liksom blev ju avsatt här och det kom vit rök. Och då antar man ju att då kommer en ny. Hur ska man tolka den där Pappa Zero som rullade in? Han är ju 2:ans och 3:ans farsa. Okej. Och det var ju liksom tanken redan från början att 2:an och 3:an är ju brorsor liksom. Fast med 3 månader emellan. Okej. Så där har vi ju lite någon farsa som kanske inte har rent mjöl i påsen då. Och det är ju Pappa Zero. Och huruvida han får sköta det här, det får väl alla se. Men du, det här är ju väldigt spännande tycker jag. För att om vi ska liksom summera lite vad som har hänt för dig det senaste året så är det ju att någon gång 2017 så stämde flera av dina gamla bandkamrater dig. Och i samband med det så avslöjades din identitet som fram till dess hade varit relativt hemlig. Det spekulerades i olika flashback-trådar och så om att det var du. Men det var liksom inte vidimerat och då blev du lite tvungen att träda fram. Hur var det för dig? Ja, så nu tyckte jag väl att när jag blev tillfrågad att göra Sommar så kändes det ju där plötsligt som en sån här... Ja, men det är inte någon
riktig avmaskering. För det jag var liksom väldigt inställd på att inte göra. Alltså i flera år tillbaka. För jag visste ju att någon gång förr eller senare så kommer den här gränsen suddas ut. Det säger sig självt. Alltså det går inte att jobba mot att bli ett större band och den grafen går åt ena hållet och att bli mindre känd går åt det andra. Det går inte. De är oförenliga liksom. Så jag visste att förr eller senare skulle det ske. Men jag visste också att jag inte skulle vilja göra det på ett sätt där man liksom är med i tv och spelar en låt och sen så lyfter man av masken och bara hepp liksom. För då blir det ju askackigt liksom. Ja, det var Ghost och nu blir det 3 snabba frågor med Tobias Forge. Du kan bara precis. få av dig masken först. Var det kul? Ja, skitkul. Liksom. Men Sommarkrysset. Ja, exakt. Nej, men så får det ju inte vara. Och då kändes det liksom som, när Sveriges Radio hörde av sig om sommar, då kändes det, men vad fan, det är ett format som jag kan liksom helhjärtat stötta. Och som jag själv känner väldigt varmt för. Och som också ger ett visst spelrum att faktiskt hinna få något vettigt sagt. Än att bara ta av masken och du var ju inte så lång. Nej, liksom. Så som det hade blivit i vanliga fall. Du ser inte så skrämmande ut. Och så. Hur det har känts? Ja, alltså jag vet inte riktigt. Jag tycker inte att det är så jättestor skillnad. Mitt största problem är egentligen att jag har så jävla dåligt igenkännings... Jag känner igen ansikten och sådär. Men jag minns inte alltid vad folk är för några. Vad de står för. Så jag kan ibland liksom... Om någon känner igen mig på stan så vet inte jag om det är en människa som känner igen mig för att vi känner varann. Eller om det är någon som bara känner igen mig från en bild eller någonting. Så det har hänt ibland att jag hejar på folk och bara tjena, läget? Så här. Och sen bara, vad fan är det här? Jag vet inte vad jag pratar med. Och sen så efteråt så kommer man på liksom att just det där var ju... För eller liksom man börjar plussa ihop när personen i fråga börjar prata tillbaks liksom att just det var ju liksom någon som bara har kommit fram och bett om någon att få en skiva signerad eller någonting. Och jag har ju givetvis inget emot att prata med människor, men det är lite förvirrande att jag inte riktigt vet om när folk tittar på mig i butiken eller vad som helst, så vet inte jag om det är för att jag känner dem eller ej. Men visst, det har ju sin lite andra ibland negativa innebörd liksom med den här sociala median som jag inte själv deltar i. Har jag ju märkt att det är mycket mer intensivt prat om. Det spekuleras väldigt mycket kring vem jag är och inte är. Och tidigare när det inte var liksom riktigt vidimerat så fanns det ju hela tiden en stor respekt för att man inte skulle på något sätt tala om det. Medan nu när det inte är så längre så är det heller inte respekten alltid så stor. Okej. Och det kan ju vara jobbigt. Vad menar du då? Nej, men alltså att man likt mer än vanlig kändis blir omsnackad på stan helt enkelt. Okay. Vilket alltså det är ju någonting man bara får leva med. Det är inte mer än så. Men det är lite konstigt när det går liksom från ganska lite till ganska mycket. Men kan vi prata alls om själva rättsprocessen? Minimalt skulle jag vilja säga. Okay. Eftersom vi fortfarande är i den så är det ju dumt att gå in i detalj. Jag fattar. Men i breda ordalag kan vi väl. Ja. Tolkar jag rätt att det var något slags hämnd att lägga ut de här filmerna med dig och de andra medlemmarna? Ja, det får man väl tolka det som. De gör väl vad de kan för att liksom... Ja, jag vet inte. Både ställa till det och försöka framstå som i någon form av dager liksom. Eller göra vad man kan för att få leva vidare i det där. Eller hur man ser det. Det är ganska mänskligt att göra så. Antar. Och alltså är det mycket pengar på spel i den här rättsprocessen för dig? Det tror jag inte. Det beror på hur man ser det. Jag menar, det är ju lite oklart vad det går ut på. Mer än att bara ställa till det. Och att vara oskön och ogin. Och att ha missuppfattat en situation ganska gravt. Där människor påstår sig ha varit med och bildat ditt band till exempel. Om jag förstått saker rätt. Ja, precis. Vilket är ju en helt verklighetsfrånvänd. Det är ju ett påhitt. Liksom. Men det är alltid lite så. Det är ju det som gör det här fallet väldigt
Alltså det är så himla standardiserat, den här formen av problematik. Och det är nästan alltid så om man följer alla band som där någon blir kickad eller någon som inte får med eller någon som har varit utanför. Det är alltid de som liksom befinner sig längst ifrån epicentrum av där det egentligen har skett, det är de som skriker högst. Och även de som kommenterar brukar ofta vara de som står precis på liksom avbyta bänkslinjen där någonstans till musikbranschen och tittar in. De brukar ha väldigt mycket åsikter om saker och ting. Och väldigt mycket uttala sig i affekt och aldrig fejan på någon, utan det är alltid bakom. Eller nu för tiden så torgför man ju vad som helst liksom inför puben. Men när du nu liksom är outad som dig själv, känner du att det blir problematiskt för mystiken har ju varit en hård valuta för Ghost, att man inte har vetat någonting, och nu vet man lite grann. Hur ska du liksom behålla mystiken? Jag tror att allting handlar nog väldigt mycket om hur man väljer att hantera sitt kändisskap för i brist på bättre ord, alltså sin publika profil. Och jag tror att fronta sommar i ett avsnitt eller vara med i Värvet tror jag ändå är att hålla sig rätt så på mattan. Medan att vara med på liksom Så mycket bättre kanske inte är så bra i det. Och liksom det finns ju någon form av media som är väldigt populär idag där det är väldigt, väldigt avslöjande och väldigt repetitivt, alltså att man får se människor i väldigt många vinklar och i många olika sammanhang, och det tror jag kan vara negativt, beroende på givetvis vem du vill vara och vilka du vill nå ut till. Men jag tror att om man inte går med på vad som helst så tror jag ändå att det finns för att det finns ju en diskrepans mellan jag privat och jag som artist. Och det är ju en lyx som jag kan unna mig för att jag inte är nödvändigtvis så lik min persona live. Han kommer ju givetvis någonstans ifrån. Men jag har ju inte alls privat samma krav på mig att leva upp till den rollen. Om jag skulle gå ut och ta en bärs så är det inte så många som liksom kommer fram och ber mig liksom göra det där. Som kanske en hel del andra personer får dras med, och en hel andra artister och framförallt komiker och skådisar och sådär som blir väldigt... Komiker blir ju mer eller mindre ombeddat. Var rolig då. Säg något kul. Säg något kul, Babben. Ja, men precis. Och så liksom ska man liksom vara den här personen hela dagen. Och en del gör ju det. En del är ju... Robbie Williams var ju verkligen som sin... Alla karaktärer han har spelat nästan, så var ju han, så fort han visade sig någonstans, han liksom skrek ju den här typen. Och det tror jag inte helt... Det har jag nog att göra lite med att han kanske inte orkade att leva heller till slut. För att han var så nära, det blir så himla intimt. Och jag tycker att det är väldigt skönt att kunna utgå helt ifrån den, och då menar jag alltså att gå ut ifrån den karaktären och lämna den i en låda. Ja, men mystiken pratar jag om för fansen nu. Ja, du menar så. Jo, men Du är en helt vanlig då skulle tvåbarnsfarsa som bor på Söder. Ja, det är jag. Med fru och 2 barn och Bil. skolproblem och preteens och bråk och måste parkera om bilen och Sådana grejer. Ja, Betala visst. räkningar. ja. Ja, men alltså, jag tycker att det är en väldigt skön, speciellt idag nu när jag, som jag sa, jag har liksom lite ledighet för en gångs skull, vilket känns helt fantastiskt. Att liksom kunna vara hemma och vara med min bästa vän som är min fru och kunna kolla på serier och äta mat och natta ungar. I den bemärkelsen man orkar, eftersom jag är jetlaggad så in i helvete, vilket är asjobbigt. Men barn är också ett väldigt bra sätt att komma ner på jorden ju, eftersom de kommer ju aldrig riktigt behandla en så som en del gör, utan man kommer ju alltid vara en farsa som är dum i huvudet eller som inte fattar. Eller. Och nu har de inte ens kommit in i puberteten än, så det största fingret har man ju inte fått än. Men jag gillar att kunna gå däremellan. Jag har fortfarande inte svarat på frågan dock. Hur mystiken ska... Jo, men så här då. Ja, men jag gör en liknelse som jag faktiskt har gjort för. Det finns massa artister som jag tycker är jättemystiska och verkligen mystifying, som inte alls är anonyma. Nick Cave till exempel.
Honom finns det ju till och med flertalet filmer om liksom. Som är väldigt nära. Alltså den här 20,000 Days on Earth till exempel. Den är ju väldigt porträtterande av honom. Det finns ju ingenting som alltså han är ju bara större i mina ögon idag. Och då tyckte jag att han var jävligt bra innan liksom. Så att jag vill nog lite barnsligt uttrycka mig så här att jag fattar inte varför jag som artist då, eller som person inte ska kunna vara som så många andra artister. Jag menar inte på något sätt utmåla mig själv som mer intressant, men jag tycker definitivt inte jag är mindre än intressant än, i alla fall nu har jag ju några år under bältet och har gjort så mycket annat som jag tycker ändå överglänser mig som person 100-falt liksom. Så jag förstår inte hur jag då ska kunna komma in och paja där genom att alltså bara medvetenheten om vem jag är. Eller att det visar sig att du finns, så att säga. Ja, exakt. Ja. Det finns så många andra karriärer som har haft, när det är klart, mycket mindre spännande människor som avslöjas bakom. Nej, men du, jag skulle vilja fråga dig vad dina planer för Ghost är. Just nu är de ju väldigt konkreta egentligen, eftersom nu ska det släppas en skiva. Är det bästa du har gjort? Jag tror det. Jag hoppas det. Det skulle ju vara helt otroligt dåligt av mig att pitcha den här nya skivan som något annat. Det är den tredje bästa skivan vi har gjort. Ja, den här är helt okej om man... så. Nej, jag tycker att den är jättebra. Jag tycker att den är ytterligare ett steg framåt. En skiva som jag inte har gjort tidigare. Så det känns jättekul, och min idé har ju framförallt från andra skivan och framåt varit att det är jätteviktigt med Ghost. Att varje skiva är ett steg framåt. Jag vill att Ghost ska vara som, för att tala som drömmare då, så vill jag att det ska vara mer som Queen än Kiss. Det ska vara unika låtar på varje skiva med någonting som du inte har hört åtminstone bandet göra tidigare liksom. Så att man liksom inte gör efterapningar av... Det hade varit så himla lätt att efter första plattan som var så sönderkramad av alla rätta människor som tyckte att den var creddy och det ena med det tredje, att då göra en andra skiva som liksom på något sätt apade efter den. Men det gjorde jag inte. Nej. Och sen så där gjorde det, efter det så kom Meliora som var ytterligare ett steg, eller 7 steg åt ett annat håll. Och nu en skiva till som jag tycker också tar kanske inte 7 steg åt ett helt annat håll, men den är definitivt inte en liksom efterapning av det som har varit. Men förut så sa du att du hade liksom He Is till exempel, att den var liksom tänkt för något annat. Har du sådana exempel där du faktiskt har fått iväg låtar till andra artister? Nej, jag har aldrig lyckats göra det. Okay. Även på den här nya plattan så är det liksom några grejer som egentligen har börjat med att jag har samarbetat med någon annan i syfte av att pitcha låten. Och sen så har det liksom blivit en Ghost-låt i alla fall. 2 av låtarna på nya skivan har jag jobbat ihop med Salma Falkir och Vincent Pontare. Wow. Och framförallt en av låtarna kom ju jag till dem och sa att ni som sysslar mycket med dansmusik liksom, jag har en låt som ni kanske kan göra och skicka någon annanstans så att det blir lite stålar. För att det är ju där de gör liksom dagligdags. Så jag spelade upp låten och de bara, men det är ju en Ghost-låt. Hör inte du det liksom? Nej, ja kanske. Och de bara, men vänta, vi testar. Bara idag. Så testar vi att spela in låten. Du gör det bästa för att på något sätt tänka att det ska vara en Ghost-låt istället. Spela det precis likadant. Gå in med samma tankesätt. Men vi gör det till en Ghost-låt. Och det blev ju en låt för skivan. Men jag kom in där på morgonen i syfte av att vi skulle ta den låten och ge bort till Agnes. Ja, till Agnes. Eller du vet, men någon som tar den lite mer på. Så att man liksom går hela radiostråket. Men det blev ju en skitbra Ghost-låt istället. Spelar du pappa i Ghosts videor? Ibland. Ja. Det är min känsla också. Det är inte alltid du. Nej. Jag visste det. Ja, du, jag frågar om planer. Jag har en känsla av att du har större planer än att bara släppa en skiva till. Berätta.
Händer ju ganska mycket med hela våran live-framträdande. Från och med maj när vi börjar spela igen så kommer det vara ganska stor skillnad i utförandet. Så vi ska vara lite fler folk på scen och det ska inte vara några så kallade backtracks som det heter. Nej, för det har du använt tidigare. Ja, ja men det var ju lite sådär att det krävs liksom 6 personer för att det ska låta som Ghost. Men då har jag alltid gjort avkall på det här med att det är ganska mycket körsång. Så vi har liksom alltid använt min körsång från skivorna liksom, som jag har lagt. Och så ligger det i bakgrunden då och skapar den här AOR-refränger liksom. Men då måste man jobba med klick och det blir lite... Det blir ganska stelt och sen så är ju också nackdelen med det är att delvis så låter det lite fake och sen så är ju felmarginalen hemskt stor. För att händer någonting med det där backtracket så plötsligt så saknas ju en refräng eller det kan, i värsta fall hamnar det i osynk och såna grejer som kan vara riktigt smärtsamt live alltså, när en refräng kommer in fel och sånt där. Asjobbigt. Och det har jag liksom egentligen endast från början, men framförallt de senaste 5 åren bara så fort det går vill jag ta bort det. Jag vill att det ska vara storband liksom. Så att man har doa-tjejer och liksom allt ska spelas på något sätt. Och det steget ska vi ta nu så att det kommer låta lite annorlunda. Och alla låtarna kommer bli lite mer då levande. Och det som jag också tycker är skönt med det är att låtar som liksom är med på den här nya skivan eller Meliora som har liksom väldigt maffiga arrangemang. Med backtracks så lät ju de på ett sätt medan de låtarna som var från första skivan lät ju lite tanigare. Medan nu liksom kommer ju allting att omarbetas så att allting blir lite mer homogent välproducerat på något sätt. Men också framfört med riktiga stämmer och riktig sång. Och är det en tamburin så kommer den inte bara från ingenstans utan den kommer stå och spelas på scen. Liksom. Så det ska bli jättekul. Vad gör du om 5 år med Ghost? Om 5 år så är det förhoppningsvis så kommer det vara någonting lite mer residential grej. Vi har en plan på en grej som kommer ta ungefär 5 år. Som vi har jobbat med i ungefär 5 år. Men just nu håller på att liksom sakta formuleras till någon form av bra idé. Och då är du där du var back in the day, att du tänkte att du skulle vara på samma venue i Paris i 7 dagar i sträck och så, eller? Ja, vi hoppas det. Nu pratar vi ju riktig teaterproduktion liksom. Så det tar en jättelång tid att få i ordning på. Och det i det här fallet, jag menar med Ghost som rockband och rockteater så den här skivan är ju färdig och så kommer det komma en ny skiva 2020 ungefär tror jag. Som kommer då följas också av 18 månaders turné, 200 gig liksom. Så att om ungefär 400 gig 2022 då blir det väl. Ja, det är om 5 år nästan, 2022-23 där. Då hoppas vi att det här lite mera stillastående teaterprojektet ska vara igång. Men det är i görning. Vi håller på med produktionsbolag och liksom håller på att fixa. Men det tar jävla tid alltså. Det är så jätte mycket större tänk. Och jag är initiativtagare till det. Och jag lånar ju ut brandet. Men jag är ju bara en del av det. Jag kan inte liksom göra en sån sak själv. Utan det gör man ju med regissörer och allt möjligt som liksom ska vara inblandade. Men det är någon slags rockopera? Ja. Vill du rekommendera något? Ja, jag försöker alltid att rekommendera människor, speciellt i människor som befinner sig i någon form av skitig sits liksom. Att försöka tänka att det brukar oftast gå över. Även om problemet inte försvinner, alltså går upp i rök så brukar man oftast med tiden tänka annorlunda kring ett problem. Och det önskar jag nog att delvis att man själv hade känt ibland och människor som jag känner genom åren som liksom har begått självmord liksom och sånt där. Att man liksom önskar att de hade haft lite större perspektiv på saker och ting. Liksom att det som känns som en jättestor katastrof ena året kanske inte känns lika hemskt lite senare. Jag menar, jag och framförallt min mamma har ju överlevt Sebastians bortgång. Och innan han gick bort så trodde jag ju aldrig att mamma skulle
Och det var inte på menyn liksom. Men jag tror att man kan ha en acceptans för att saker och ting är i rörelse på ett sätt som man inte alltid känner i stundens hetta. Och att ångest kan vara någonting som faktiskt går över. Och att det kan vara väldigt bra då att byta någonting. Man byter någon miljö eller man byter någonting. Och det är aldrig så svårt som man tror. Det är oftast där de här hindren är oftast i huvudet liksom. Inte alltid, men ofta. Och det tycker jag är på något sätt genomgående. Alltid när man pratar med människor som har det dåligt eller så kommer man alltid till det att tänk framåt. Liksom. Bra. Vem tycker att jag ska intervjua i Värvet? En lång boll som jag tror skulle kunna bli jättebra om du fick henne att svara ärligt och öppenhjärtligt på saker. Skulle jag vilja höra dig intervjua drottning Silvia faktiskt. Men då måste hon svara på riktiga grejer. För jag tror hon har mycket att säga som inte riktigt kommer fram i de här ganska välfriserade grejerna som man ser på tv. Har du hennes nummer eller? Nej, inte än. Men du har James Hetfields? Ja, det kan du få. Ja. Tack ska du ha. Ja, tack. Ja, jag vet inte hur det är med dig, men jag älskade det här avsnittet så mycket. Jag hoppas att du känner likadant. Skriv gärna av dig på Värvets Instagram. @varvet heter podden där. Jag hoppas vi ses. Jag ska också tacka min vän och kollega Rickard Grönvall och hans Ghost-vapendragare Marcus Söderlind för researchhjälp till det här avsnittet. Och apropå att ses så blir det en helt annan gäst nästa vecka. Då kommer Sveriges mest hårt arbetande författare hit. Jag kommer ihåg när jag läste Jan Guillous Ondskan. Och då beskrev han ju alltid att eftermiddagen, det var då allting eskalerade. Och det var då han fick stryk. Och det här har jag läst och upplevt i så många delar av litteraturen att det är runt matbordet som skiten sker. Och jag tycker att det är så intressant, för det var precis vad det var i mitt familjehem också. Att de här middagarna, de var helt fruktansvärda. Jag visste aldrig hur måltiden skulle avslutas. Men jag visste alltid att det var förknippat med något obehag. Yes, du har mitt möte med Denise Rudberg alldeles snart alltså. Tack för idag, nu ska jag njuta av Ghost. Kram!